Tjena. Hur är läget med Linus? Det är jättebra. Solen skiner och ja, vad kan man begära mer liksom? Det har gått några år sedan jag var här sist nu. Ja, fast du var ju inte här för vi har Nej, flyttat. Precis. Det har varit lite trångbott i gamla stället, så nu har vi plats. Ja. Men nu ser jag att du har plockat fram det här tåget som du hade i bitar sist. Ja, nu är det i bruk. Glada barn. Nu är det fullsatt. Vad populärt det här är du. Ja, det här är bra för barnen. Du är som ett stort barn. Jag sa ju det i förra videon. Jag köper ju allt som jag inte fick när jag var liten. Och jag hade inget eget griståg då heller. Tåget köpte jag av Peter Pans Tivoli. Det var något gammalt avdankat där som de inte behövde ha kvar längre. Sen lite övriga, de här små kiddie rides och där, de har hittat lite på annonser och bort omkring då. Det brukar sällan komma ensam liksom. Det är som en olycka, den kommer sällan ensam. Ja, men nytt hus, nytt garage och nya möjligheter, eller vad säger man? Ja, bara möjligheter nu. Nu finns det platsen att expandera på. Mm. Men har du byggt en mack här också? Jag fick en gammal förmanskur som har stått inne på en industri. Jag tyckte det var synd att kasta den, så skrapade ihop lite brädor som låg här på backen och byggde i ordning igen. Och förra gången så gick vi runt och tittade på lite grejer. Nu ska vi kanske kunna starta lite grejer. Nu kommer vi kunna köra lite grejer. Mm. Han tänder på någon va? Nej du. Han är inte på humör. Det är för gammal bränsle. Tyvärr. Finns mycket annat att starta, eller? Ja, men det finns lite som startar ändå. Vad har hänt med framskärmen? Det var ett staket som sprang in i mig. Men för de som inte har sett förra avsnittet, vad är det här? Det här är en 62 Volvo PV med Volvo T5 motor i. Så 480 hästar på hjulen lämnar den när den går. Ja, den har gått Streetwick har den gjort. Och sen var ju tanken att jag skulle ha kört Streetwick med den också, men sen kom ju den här dieselnovan emellan. Sen har den där hamnat lite på sidan av liksom och aldrig... Ja, den finns där, men det är inget som jag brinner för liksom. Det finns andra som är roligare. Här borta har vi lite offroad-fordon. Grabben har en Jeep här med, den är baserad på Suzuki 410. Axlar och fördelningslåda, och sen där sitter det en 800 kubiks Dinley fyrhjulingsmotor igen. Och sen är det ju fyrhjulsstyrning, hydraulisk styrning då fram och bak. Hög- och lågväxel. Fullbur, och det är ingen bil som går fort, utan det är ju väldigt säkert för barnen att åka i den. Men den kan ju åka väldigt mycket där det inte går att gå i princip. Så just nu för stunden så startar den faktiskt inte. Och det är ju alltid så när ni ska komma på besök, så är det ju, då är de griniga. Ja. Men du har ju en massa andra roliga klättergrejer här. Ja, det finns ju. Här har vi en Volvo Duett, eller karossen i alla fall. Det är ju den är byggd på Range Rover chassi, och sen är det portalaxlar från Volvo TGB 11. Och sen lite fetare däck då. Och sen ligger det en Merca diesel 606 i den också då. Jag har lite förkärlek för dem där. Så att det är 8 mm pump, HX40. Lämnar väl kanske någonstans runt 500 hästar ungefär. Sen sitter det ju automatlåda i den. Det är ju en TH400 med manuellt ventilhus, så det är bara att rycka i nästa växel. Sen skottar det lera. Och sen sitter det en fördelningslåda på den, NP203 heter de, med gjutjärnshus då, så de är ju skottsäkra. Hittills, jag ska säga. Man ser ju inte så jäkla mycket i den alltså, det är ju, den är inte byggd för komfort, om man säger så.
är ganska aggressiv när den kommer land. Ja. Det är dammar, hör du? Oh. Ja, den låter i alla fall. Den låter? Ja. Och den går med. Men har du byggt den här själv? Den här, jag köpte karossen låg löst på ramen. Gjorde den. Sen har jag byggt då dit motor, växellåda, fördelningslåda och det där då. Ja, och fått den att funka. Litet projekt. Den här måste man ha så man slipper få in allt vatten i motorn. Det är lite mäktigt, inte bara öppna huven. Vill jag väl göra ett försök. Just. Tar du tag där en gång? Vad ska jag ta tag? Den ska ju skjutas fram och sen lyftas upp. Men man kan väl säga att du gillar diesel, va? Diesel gillar jag, det är bra. Det är bra grejer. Men jag gillar ju också kompressor, big block, skeva. Eller alla V8 med kompressor, det är ju fränt alltså. Riktigt fränt. Och sen har du lite längre bilar, va? Men där kan vi ta om vi blir några fler då. När vi ska iväg med kompisar eller något sånt där. Det är en 9-sitsig Cadillac 59. Jag har väl haft den i, vad är det nu? 5 år någonting. Den har aldrig svikit oss. Men den är ju helt original liksom i övrigt då. Inget ombyggt eller ingen turbo eller någonting. Så det är original 390. Han är 6,20 är den. Då kan jag åka 9 stycken. Då kan man fälla ut extra sätet här då. Får vi en. Inplastat ju. Ja. Det här var en riktigt direktör som hade när det begav sig. Ja, den har fått lite extra ljus med när man ska åka. Vi åker ju väldigt mycket med den här. Vi var ju till Töcksfors. Det är ju 40 mil enkel resa. Så hellre att man ser någonting själv än att det ser perfekt ut. Liksom. Den går ju jättelätt att plocka bort om man skulle vilja. Men annars är det ju original så långt ögat når liksom. Det är ju, jag har fått byta vattenpump och nya slangar på den. Annars så bara tuffare går. Går jättefint. 90-100 bara åka. Som en ande i filttofflor. Går den här att starta också då, eller? Ja. Det är fint. Måste jag ha komradio för att prata med den i baksätet ju. Ja, nästan. Han går så tyst så man hör varandra i alla fall. Den går jättefint alltså. Gör den. Den har bättre komfort i en ny Fiat i alla fall. Och det här var 59 alltså. Nej, en sån här, det är tur att inte alla vill ha en sån här. För de räcker inte till alla, för så många finns det inte. Öland har vi varit på. American Car Days var vi nere på. Det var det också en sån där 80-90 mils resa. Då hade vi ungarna i 4 cyklar bak på cykelhållare. Och sen brände vi ner då. Och sen Norge-resa och ja, nej men vi åker mycket med den. Den andra känner jag igen. Ja, den har vi dammat av idag här nu. Den stod väl in i ett hörn tills igår med när jag visste att du skulle komma. Så då tänkte jag att nu måste jag ta fram den. Så jag stoppade i ett batteri och sen tankade en skvättsoppa. Sen var det bara att åka hem med. Biok 47 Super. Rak 8. Helt original. Orörd sedan 47. Den här hittade jag på annons då i USA. Florida kommer den ifrån. Dök upp där i flödet och jag satt och kollade lite på Craigslist då. Så ringde jag ner till en som bor där nere som åkte och tittade på den åt mig. Så då var det affär. Den hade ju kommit fram då på annons eftersom att det har ju lite bulor och lite R och märken här då.
motorhuv upp här på A-stolpen. Den stod i en loge då som rasade. Så det var lite därför den kom ut på annons då, eftersom att den kommer ju fram då. Men jag tänker det är lite charmigt ändå. Bilen är ju inte i perfekt skick i övrigt, men solid bil liksom. Den är aldrig lagad i golven. Det finns ingen plåt som är utbytt på den. Den här misstänker jag väl är bytt kanske 70-tal, 60-tal eller något innan den stängdes undan. Det är väl därför den inte stämmer i färgen. Men annars är hela bilen intakt, inte rostlagad någonstans. Ser ut som 7 svåra år, men den är bättre än vad man tror alltså. Så det är väldigt orört. Den här pluggen här, den satt ju när den kom hit, så den är ju säkert över 30 år har den suttit där. Och den är tät. Hyfsat hyvelbänk är det. Ja, det är lång Skogaholmslimpa. Välgräddad. Ja, jävla fränt skick det var på den här. Ja, den är lite patina eller vad säger man. Men den här är ju nytt elsystem i. Nya bromsar. Rör och allt sånt liksom mekaniskt. Motorn är helt orörd. Den är aldrig öppnad. Men elsystemet var ju sån här fnöske när det var risk för kabelbrand. Så att man vill ju inte elda upp en sån här bil i onödan. Vi kan väl se om man startar den här med. ...6 volt, allt original. Går som en dröm. Inredningen finns väl lite att önska, men den är fortfarande original. Det lilla som är kvar av den. Ja, den här får man väl åka med när solen skiner, för det finns inget tyg kvar på cabben, men ställningen är ju där. Ja. Men annars är den jäkligt bra mekaniskt sett. Den här rutan gick ju sönder också i kraschen då. Så är det någon som har en ruta så är jag spekulant. Sen har jag ju köpt ny cabpump. Nya kolvar då. Så jag ska väl, det är ju hydraulisk cab på den. Hydraulisk säte. Vad är det mer som är hydrauliska fönsterrutor där på den också. 1947, det är ju fantastiskt alltså. Men de funkar ju inte just nu, men snart. Så kanske lite ny stoppning i sätena kanske. Det kanske är på gång, men det funkar att åka i den så här. Man behöver inte vara rädd för att man spiller. Alltså jag har ju andra fina bilar med. Allt behöver inte vara perfekt hela tiden. Men svänga in med den här på macken så är det svårt att bli av med alla som vill komma fram och prata. Ja, men det är en jävligt cool modell. Inte jättevanlig heller. Mercedes 450, 76. Ingen V8 kvar tyvärr. Eller tyvärr och tyvärr, men det är väl mer hästar nu än vad det var original i alla fall. Så att, det är väl konverterad till diesel. Jag fick lite grejer över från Novan där efter. Jag bytte ut lite grejer på den. Så det har varit en 8 mm pump och HX40 turbo. Så den här rör på sig med. Det är lite familjebil om vi ska åka till affären och handla eller sådär. Då tar vi den här. Går den här att starta då tror du? Den går att starta. Ska vi riva igång den? Ja. Den går lite hårdare när det är 8 mm pump på de här. Låter väl inte riktigt standard. Jättebra bil till diverse, alltså du kan ju åka 5 mil, 10 mil, 20 mil. Det bara ligger 100 och köra om alla om man vill med. Man behöver inte ha någon längre omkörningssträcka. Du kan inte låta grejer vara du eller? Nej, den var så jäkla seg. Den toppade väl kanske 90 innan, utan turbo.
Du kunde inte göra en omkörning, ingenting. Så tänkte jag vi måste göra säkra omkörningar. Så då var det turbo på, större pump. Så man kommer om liksom, ja, snabbt, smidigt. Så nej, men det har varit bra daily driver. Alltså antingen gillar man den eller så hatar man den. Det finns ju lite delade meningar med den. Men jag gillar den faktiskt. Ju mer man åker med den så gillar man den faktiskt. Det är väl inte kanske den första folk tror att den liksom drar iväg från dem i rödljusna. Tar vi väl en liten sväng då. Mercedesen. Ska åka ner och titta på ett litet annat garage. Kanske finns något annat där än turbodieslar. Vad är det med diesel då? För du verkar ju gilla diesel. Nej, men det är liksom lätt att trimma upp till de här hästarna. Då är det ju enkelt liksom. Och sen... Dra åt helskopp. Det är fränt vrid liksom i dem. Ja. Nytvättad framruta man. Ja, precis. Tur att du inte hade någon stenskott i rutan heller. Helvete. Helvete. Och grusväg dessutom. Satan. Man får hålla igen lite nu. Man laddar bara 2 bar nu den här. Växellådan gillar jag inte riktigt annars. Det blir alltså, det är fränare ljud när du laddar 4 bar. Laddar du 1 bar, då liksom rör det på sig. Laddar du 2 bar, då är det helt okej skjuts. När det kommer uppåt 3,5-4 bar, då låter det fränt också. Jag tycker du verkar lite nervös när du åker med mig. Men... Ja, jag vet inte riktigt var jag har det någonstans. För det är full gas överallt. Jävlar vilket drag det är i den här bilen. Du förstår vad jag menar, att man blir glad när man känner vridet, va? Jodå. Jag blir rädd bara, men det är en annan femma. Här är nästa diesel då. Nästa diesel, här har vi 3-faldiga mästaren. Vi körde väl inte med den sist, för jag kommer ihåg. Nej. Så planen är väl idag att vi ska ut och skrämma dig lite. Ja, precis. Fan. Som man står nu så har vi ett laddtryck på 3,8 bar. Det började ju med att jag åkte med min arbetskollega också, han ju, och granne. Han har ju en Mercedes 250 S, tror jag väl är. Alltså en gammal kompakt då. Han hade en 603 turbo i den. Och jag åkte med honom och jag tänkte, fy fan vad fränt, vad skönt jävla vrida i den alltså. Sen spårade jag ju för honom också och la i en 606 turbo, och sen spann jag vidare på det där. Jag måste ha en lättare bil, bredare bakhjul så vi får ner fästet i backen då. Och sen på den vägen var det ju. Sen var det ju Streetwick 2021, 22, 23 med diesel då. Så då vann jag ju de 3 åren. Men sen har jag inte kört något mer sedan dess då. Men jag har ju snabbaste tiden fortfarande än idag då. Men jag tror den ryker nog i år tyvärr. Men det är fortfarande, vad blir det, 5-6 år efter mig. Så att man får vara nöjd med det lilla. Ja, men det är ju en OM 606 motor. Den här är ju Verdi-stakar i. Och sen satte jag i nya lager och allt det där, ringar. Och 8 mm Herlevi-pump sitter i den här. Och sen är det en HX50 på den här. Det lämnar ju liksom tillräckligt med effekt. Fast ja, man kan ju alltid få mer, men de håller ju inte riktigt för så mycket med laddtryck då. Alltså jag körde 598 med en kompressorsmålblock i bilen. Och nu 649. Så att en halv sekund långsammare med diesel. Åka Streetwick funkar ju jävligt bra, för den ligger ju på 0,8 per mil. Istället för 6 liter milen med kompressor. Så på det var det ju bra. Innan vi lärde oss liksom att man skulle byta spridare och sånt när man satte i större pumpar. Nu har det ju hållit liksom. Håller man sig på
Originalstakar då, du kan ladda liksom 2-3 kilo en stund. Du kan ladda 4 med, det beror på hur länge det håller liksom. Men byter man stakar då håller de ju. Så är det ju. Man vet ju att det är en gatbil när man har varningstriangel bak i kofferten. Vet du. Det räcker väl va? Du har ju dragkrok också. Dragkrok och släpvagnsuttag. Som man får med sig i husvagnen. Jag drog i husvagn med den då 2021. Då drog vi i husvagn 170 mil med den. Men husvagnen var lite illa, han var lite dålig i väggen så kök höll på att ramla ut sista dagarna. Så vi fick ta ett spännband och spänna runt husvagnen. Så det var väl största jobbet att ta sig runt en vecka med att få med sig husvagnen hel. Den har inte varit igång sedan förra sommaren i alla fall. Jag laddade batteriet igår så jag på laddning. Det här var det att åka 170 mil ungefär. Man hör ju inte ens vad man tänker. Va? Man hör ju inte ens vad man tänker. Nej. Här går växellådan åt andra hållet. Jävlar! Jävlar säger jag bara. Förlåt att jag svär, men vilket jäkla drag. Det var väl roligt. Jätteroligt. Det var väl dagens bästa va? Ja, absolut. Väldigt många som kommer förbi och tycker ja fan vad främt, det är ju en diesel. Det är väl mer den reaktionen man får. Lite problem liksom att spola upp laddtryck i starten, det är ju det som nu har jag satt in konverterdump i den här också så det går ju lite lättare att spola upp den då, men nu körde jag inte den då. Sen har jag ju lustgas med som man kan hjälpa till med. Men ibland ska du ju stagea in då, men då får du ju bumpa fram till när du har fått laddtryck. Och det tar ju typ 5 sekunder innan det kommer. Så att, men då blir det åka av. Den här, jag har kört bäst med den här nu 6:49 på Kjula på 201 meter. Det är det bästa. Du ska inte köra igen då? Inte vad jag känner just nu. Jag känner mig ganska nöjd. Jag har åkt 5 år med det där. Och det är inte jätteroligt att åka transporterna. Men man blir väl liksom äldre och latare kanske. Och sen måste man ju hinna med liksom familj och barn också. Det är inte bara liksom att racea på sitt eget race heller. Även fast man leker mycket, men det finns ju alltid en ände på allt. Vad är det här för någonting? Ja, det är inte turbodiesel. Ja, det är en dragracingbil då, men en Willys 41 Coupé kaross i glasfiber. Skeva Big Block, 1471 kompressor, insprutning, lämnar 1200 hästar nu, kan lämna mer. Alltså jag saknade ju V8 kompressor när jag åkt diesel nu i några år. Och jag har alltid velat haft en Big Block med kompressor. Och nu är jag där. Nu står vi här.
Så men det känns bra. Det kommer att bli jävligt fränt. Ja, jag vill åka en 4 sekunders repa på 201 meter i alla fall. Det är planen liksom. 402 tycker jag det är bara transportsträcka. Man vill ju känna liksom draget i början, det räcker. Så 201 meter, det kommer bli uppsatt för 201 meter. Det är det som är målet liksom. Jag köpte ju liksom en rullande kaross då. Och den var snorgrön när jag köpte den, så att det vill jag inte ha. Så då lackade vi om den svart. Och sen byggde en AA Custom motorn då. Så att den var bromsad och klar här nu för ett par veckor sedan bara. Så tanken är väl att starta upp den här nu om ett tag och köra lite grann i sommar. Frän. Ja, den är lite cool faktiskt. Men det här är liksom lite något helt annat än turbodiesel. Ja. Det här är lite mer explosivt. Planen är ju att den ska ut liksom, slutet på sommaren. Så vi får en provrunda liksom innan vintern. Det är planen. Men du Linus, tusen tack för att du har tagit dig tid. Ja. Och sen säger vi på återseende, för det här händer det grejer. Så att jag tittar förbi lite grann framöver. Ja, det ser vi fram emot. Det ska inte ta 4 år den här gången. Ja, vi får se. Ja.